allvarlig. Och jag tycker att man kan väl säga om Björn Afzelius att han var en konsekvent människa. Det jag med säger frugan. Men jag menar, det är Lasse också. Och frugan säger till mig ibland att ringdans fungerar om man håller på tillräckligt länge. Det är väl samma med country and western. Nu har vi prickat det fönstret. Men det är inte så... Ja. Jag återkommer och knyter ihop säcken. Jag gillar inte loose ends. Men jag kommer sista versen. Är ni redo? Men nu blåser den nya vinden och från betydligt närmre håll. Ja, nu stiger hon gälla skriken ifrån den rika världens folk. Nu står missilerna i Europa och de pekar mot mina barn. Nu ska den gamla kulturen offras tills bara råttorna finns kvar. Så jag vänder mig om i natten och jag knyter